Klart. Kör. Snabb långt utifrån nummer 7, Son of Demon, galopp för 1, Toddler, galopp för 2, Ryggornas Nicky, galopp för 9, Heraklitos F. Nummer 7, TP Jasmin har tagit hand om täten. 7 TP. Diskvalificerad nummer 1, Toddler och Konrad Lugauer. Per Nordström bakom 7 TP Jasmin har ledningen här, en klar sådan vid 500 meters passering på kilometertiden, en 15,4. Långt ner till nummer 5 SP Randy Girl som följs av 6 GK Strateg. Därefter har vi nummer 3 Don Crow som är första häst i andra spår. Det är långt fram till en överlägsen ledare i form av nummer 7 TP Jasmin som har täten här när de kommer upp mot 1000 meter eller de när hon kommer upp mot 1000 meter och varvar på en 16,9. Det är dryga 20-talet meter ner till andra hästen som är nummer 5 SB Randy Girl. Där utvändigt nummer 3 Don Crow, sen följer 11 Medium i andra spår, invändigt 6 GK Strateg. Vi har sedan nummer 12 Olivia Napp i par med 8 Son of Demon. Lucka till 10 Järbas Kalinka. Går ut här på den sista bort och långsidan, då krymper ledningen för nummer 7 TP Jasmin. Fram i andra spår kommer 3 Don Crow. Där invändigt nummer 5 SP Randy Girl med där bakom i utvändigt andra par har vi nummer 11 Medium. Det är nummer 3 Don Crow som pressar till sig till ledningen, får per omgående på utsidan nummer 11 Medium. Med där bakom följer nummer 8 Son of Demon. De här är inne i slutsvängen sida vid sida, 3 Don Crow och 11 Medium. Vi har där bakom nummer 8 Son of Demon. Kommer här in på upploppet nummer 3, Don Crow i ledningen. Sida vid sida med nummer 11, Medium, som har ett litet övertag i andra spår här för Thomas Urberg. Nummer 11, Medium, går ifrån nummer 3, Don Crow och 8, Son of Demon. Nummer 11, Medium. Thomas Urberg i vinnarcirkeln kommer att få ta emot hederspriser av Brickmate efter att Medium har tagit karriärens första seger. Det är Ronny Palm som tränar och är med och äger också Medium som nu i tredje starten plockar första segern. Grattis Thomas. Tack så mycket. Försökte vinna med Ronny Palmest i förra loppet och gick det inte riktigt, men nu gick det vägen. Det gick bättre. Ja. Medium, vad du säger om honom? Ja, han var stark till slut och när han fick bli utan rygg här 500 kvar så kändes han som en vinnare, det gjorde han. Och det gick i vägen, så det var skönt. Mm. Det var lite struligt lopp annars i början där. Inte för mig. Nej, inte för dig, men mest, det var så många som gjorde bort sig. Mest strul innan. Ja, det var det också. Ja, det är ju inget bra av måldomarnämnden att ska köra byta sulke efter en omstart och sånt. Det får inte hända. För där gick det i alla fall vägen. Young Farmer har du på V86, vad säger du om den? Att han har varit väldigt fin sist på Åby och galopperat tyvärr i mål, men det gick lite för fort då. Så att, vi provar bara fota idag igen och han är i fin form. Jag hoppas att han ska vara med där framme. Den ska med på V86, tycker du? Ja, tycker jag. Grattis till det. Tack. Thomas Urberg, segerkusk, Medium, tränad av Ronny Palm, har vunnit karriärens första seger. Jättegärna.